hela den här viljan att berätta någonting mer, göra någonting berättande, det kommer ju av att jag har varit brandman och har massa brandmanna erfarenhet. Jag har varit deltidsbrandman i Kräkingbo. Så då har jag omsatt det i keramiskt arbete och så har jag gjort det här verket som heter LABC, livsfarligt läge, andning, blödning, chock. Som just handlar om erfarenheterna som brandman. Och hur det känns och hur det känns att liksom inte kunna svara upp mot alla förväntningar. Och hur det ser ut så där på plats. Så. Och ambitionen har varit att vara väldigt känslomässig. Och det är därför jag har valt det här barnsliga med nallarna som väg att nå fram med mitt budskap. Med det känslomässiga budskapet. Och där var startpunkten. Och sen har jag jobbat även med andra projekt. Jag har bland annat jobbat med de här aporna, schoolyard monkeys, som också handlar om det här känslomässiga, fast den som handlar mer om hur vi agerar. Alltså nallarna är ju snälla, de vill ju hjälpa varandra, det har hänt en olycka så där. Men här är det mer om att vi själva liksom kan vara vår egen olycka eller vår egen räddning. Det handlar om tröst och det handlar om liksom, vad ska vi säga, övergrepp och att få vara med eller inte få vara med, sådana saker som jag tror vi alla liksom har med oss från lekplatsen när vi är små. Och då har jag försökt sådär. Jag har försökt tänja leran så mycket jag kan, använda leran så mycket det går som ett medel att kommunicera de här sakerna. Och jag har jobbat med den här konstiga pälsiga ytan, jag har jobbat med glasyrer som tårar, jag har jobbat med glasyrer som blod och använt liksom med det här banala som en väg och liksom säga något viktigt. Jag ser att Mårten Medbo är en av Sveriges främsta konsthantverkare och han är också den som, eller en av dem som tänjer på gränsen om vad konsthantverk är och kan vara. Hans verk inrymmer på något sätt en komplexitet där verken är flera olika saker på samma gång. De berättar flera historier samtidigt. De befinner sig också i ett slags gränsland mellan det abstrakta och konkreta. Hans objekt är mer än objekt på något sätt, så angränsar de till att vara subjekt. Som exempelvis verket Lost, som är något slags, som liknar ett slags varelser som också är både frånstötande och lockande. Både skrämmande men också lekfulla på något sätt. Det känns också väldigt naturligt att ställa ut just Mårten Medbo på Gotland eftersom han har varit baserad här sedan 1990. Och konsthantverket har också en professionell bas på Gotland, vilket gör anknytningen ännu starkare. Det är som en slags improvisation som pågår hela tiden. Och den improvisationen är nödvändig för att kunna liksom uttrycka saker i leran. Och båda de här grejerna är exempel på saker där jag inte, alltså jag är inte helt hundra på hur jag uttrycker, men jag känner att liksom, när jag känner att det suger till lite så tycker jag, ja, men det här är det någonting, här är någonting intressant. Och det är ett helt annat sätt att förhålla sig till leran än det här andra sättet som handlar om nallar och apor och sånt där, för där är det mycket tydligare vad det är jag är ute efter. Här är det mycket mer, det är mycket mer svävande så där. Här ser man ju det, att det är liksom jättemycket klarglas på ett färgat glas. Och när solen eller liksom ljuset ligger på, då ser man kolören också, men den ter sig ju svart annars. Och den heter kår för att den har den här kärnan liksom. Och jag har alltid tyckt det kul att så här, skifta mellan glaset och keramiken, eftersom keramiket, där är jag jättenära och kontrollerar allting själv, och glaset så är det via liksom någon annan som måste tolka mina idéer, och så är det någon slags givande och tagande där som är ganska intressant.